kanal och en ny haul! Yes! Ni kanske såg stor kartongen jag drog med mig in här nu. Och då kanske ni undrar, vad fasen har du köpt nu? Och ja, som ni ser så är den från H&M och den är gigantisk. Och då kanske ni tänker såhär, men Lova, har du handlat kläder för flera tusen spänn nu? Alltså vad liknar det? Och då säger jag, nej, det är det inte, utan det är inredning. Det är typ det enda jag lägger mina pengar på. Inredning och smink är faktiskt det jag prioriterar mest. Det blir inte så mycket kläder köpt till mig själv när jag väl handlar någonting. Så idag i den här jättelådan finns det lite roliga grejer från H&M Home som jag tänkte att jag ska öppna upp och visa er vad det är. Och ser ni här då? Jag har fått tillekning! Den är väldigt torr just nu dock. Förra fredagen så får jag och Jimmy till Umeå och vi tatuerade oss faktiskt båda två. Lite så här couple goals för vissa kanske. Man får tatuera sig tillsammans. Åh, det är så mysigt och gulligt. Men! Nu ska vi öppna den här. Jag är så exalterad. Och den är så himla stor. Jag vet inte hur jag ska sitta. Alltså nu har jag ställt kameran jättelångt bort. Jag måste kanske backa ännu mer. Jag måste ha en kniv. Alltså det här paketet kommer hem till mig förra helgen. Och jag har längtat jättelänge nu, en hel vecka på att få ens öppna och titta på grejen. Men alltså jag har hållit mig. Och jag har hållit mig och hållit mig, för jag tänkte att det här ska bli verkligen en unboxing haul, eller vad man ska kalla det. Det heter på svenska då. Det är så mycket engelska ord i YouTube-världen så att man blir höjdvärt snurrig. Öppna paketet. Video. Ja, där har vi det. Lilla, lilla lådan, hejo, hejo, ho. Det är inte lika mycket grejer i lådan som man skulle kunna tro att det är. Det ser ju ut som att jag har köpt inredning och grejer för hela lägenheten. Och byta ut allt i princip. Men så är inte fallet. Var ska vi börja den? Och innan jag ens plockar fram sakerna så ska jag säga att det är inte jätteintressanta grejer. Men jag tycker att det är kul att göra hauls och visa upp det jag har köpt. Så därför finns den här videon nu på internet. Så vi börjar. Den här. Kan någon gissa vad det här är? Det är innerkuddar. Oj så spännande. Men det är ju helt till så här vet ni. Aj. Då har jag köpt ny innerkudde. Jag har faktiskt köpt två stycken. Vart är den andra? Här. Och de här är 50x50. Ska jag öppna den här också. Det är redan dålig struktur på den här videon. Då har jag då köpt två stycken innerkuddar i storleken. Alltså jag har blod här eller? Jag är rädd för det. Jag vill ta dem läppen. I alla fall i storlek 50x50. Jag har två stycken kuddar, eller det blir fyra, men två på varje sida i soffan för tillfället. Och jag känner att det är lite för lite. Då har jag tillökat här nu med två till, så det blir sex kuddar. Det här var inte ergonomiskt, jag måste byta arbetsposition. Åh jävlar. Och då har jag ju även inhandlat nya kuddfodral i olika kulörer. Här har vi någon liten, jag vet inte vad det är för färg, står det här? Jag tror det är typ mullvad, heter så ens, alltså nej, gråbrun typ. De ser alltid så himla stora ut. Men kommer färgen fram på kameran eller? Ja, jag tycker den här kulören i alla fall var riktigt fin. Och det tillkommer två till, för jag har tänkt matcha då. Alltså det är så himla svårt, alltså matcha färg på internet. För färgerna ser ju inte likadana ut på datorn som i verkligheten. Så det är jättesvårt att tänka att det här skulle kunna passa i verkligheten. Det skulle kunna gå åt helvete, rent ut sagt. Men här har vi en ljusare kulör som jag visade. Även någon beige. Någon beige, ja det är beige. Inget jättespeciellt. Och här, sista. Det är som små blad, vi ska få se. Alltså jag tycker det här kuddfodralet är så himla fint. Det är beige bakgrund, eller beige. Vi säger beige i Norrland. Beige bakgrund med gröna blad på. Oj så fint. Och jag tänker att det här kommer bli jättefint nu i vår.
Men jag kommer att byta till det här idag, för jag är så less på att det ska vara mörkt. Bara sådär, jag vill bara få en massa mer ljus och nyanser här hemma. Så att nu ska vi se om de här tre passar ihop. Det blir det stora, svåra här. Men hur ska jag hålla upp det här då så att ni ser? Det här var inte det lättaste jag har gjort i mitt liv. Ser ni någorlunda? Alltså jag är fan osäker på om de här kommer passa. För jag trodde att den här skulle vara mer varm i tonen. Men det kan vara så att den framkommer mer kall på kameran också. Osäker. De här två var ju fina ihop i alla fall. Men jag skulle vilja ha något mer mörkt inslag också. Även fast jag sa att jag vill gå mot det ljusa hållet. Men man kan ju inte ha allt i samma nyans. Då ser det ju bara grötigt ut. Håller ut armen. Men vad tror ni? Kan det här bli fint eller? I have no idea. Och då har jag då köpt 2 stycken av varje kulfördrag. Så 2 av den gråa. 2 av den beige och 2 av den här bladiga varianten. Och då tänkte jag i slutet av den här videon lägga in lite före och efter klipp på hur det ser ut nu här hemma, där jag kommer att byta inredning och så sen slutresultatet då. För jag har lite mer grejer i lådan kvar att visa er. Men den här kommer bli en favorit. Den var så snygg. I love it. Jag undrar om jag måste kanske stryka till den här kanten, för det har blivit väck. Så himla nice. Jag älskar grönt. Grönt är ju livets kulör typ. Jag har varit väldigt inne på blått. Ja men typ förra sommaren och hösten var jag så himla inne på blått. Alltså det ska ju, jag ville ha blått typ överallt, men Iris inte engagerar mig så mycket i det. Nu vill jag ha grönt. Och gärna de här naturgröna färgerna, inte typ bara limegrön. Det ska jag aldrig gå med på. Men grönt. Det är skönt. Vi tar fram en stor grej som jag inte ens vet om det blir bra. Här har vi ett stort svart sjok. Och då kanske ni undrar bara, jaha, vad har du köpt nu då? Och det är nog väldigt otippad grej. Det är nämligen, ja men herregud. En tvättkorg, och det här kommer ni inte se alls bra hur den ser ut. Men det är i alla fall i jute, flätad. I svart kulör. Och, ja men alltså. Ja, jag får försöka forma till den sen i alla fall. Men den är stor, rymlig, ganska snygg ändå. Alltså den är ju väldigt diskret, om vi säger så. Och den vi har nu, den är så himla ful. Oj, nu går mina byxor sönder ännu mer. Har ni sett dem förresten? Alltså de har spruckit något så fruktansvärt. Här hängde ju bara. Det här ska vara så här egentligen. Men det har gått sönder och nu spräck det här upp. Kanske gå ända in i snippet. Men ja, åter tillbaka till tvättkorgen. Den vi har nu, den är i plast, den är skitful, den är typ trasig och inte alls charmig. Och man tycker och tänker att ja, men tvättkorgar ska ju inte spela någon roll egentligen. Men jag känner att vi har en liten toa, eller den är inte världsliten. Men det är inte jättemycket utrymme. Och man har ingen möjlighet att gömma bort tvättkorgen, för jag tycker egentligen att man inte behöver ha en tvättkorg för dem, för det är inte jätteskärmigt. Bara, åh, här ligger våran gamla smutstvätt och syns och grejer på. Men nu, i det fallet att den måste stå framme, så tycker jag att den kan faktiskt se bra ut. Jag vart anfad. Fasen så dålig andedräkt, höll jag på att säga. Vad heter kondition? Jag blir trött på att beva runt med den här. Ja, jag tycker att man kan ha en fin, eller jag vill ha en fin tvättkorg framme då. För jag tycker inte det är så himla kul att ha en gammal sketig tvättkorg som står där i ett hörn och bara ser ju helt förjävligt ut, tycker jag. Det är min åsikt. Så därför har jag införskaffat här en stor tvättkorg i jute som förhoppningsvis kommer att passa där i hörnet. Men ja, ni kommer att få se en före och efter bild. Då förstår ni nog exakt vad jag menar. Alltså, man är fan för gammal för att sitta på golvet, alltså. Hur är det då? Ja, då var det inte så mycket grejer kvar här nere. Det var 2 saker till, och det är också till badrummet. Det var som tema vardagsrum och vardagsrum här. Vardagsrum, så vad säger jag? Vardagsrum och badrum heter ju. Då har vi här en liten kartong. Åh, en väldigt enkel tvålpump. Mm, står det soap där då? For everyday use. Ja, tack för den. Och till den här hakade även en kopp till. Där det står smile, clean and fresh. Så alltså, de här kommer ju att bli, oj, jättefina. Gud vad skit i den här var, alldeles dammig. Men de här kommer att bli jättefina inne på badrummet. De syns inte så mycket, väldigt diskreta, men även lite söta. För att de vi har nu,
Åh herregud. Alltså, jag har kämpat med våran tvål och tandborstskopp länge nu. De är från Ikea och de är i porslin tror jag, eller stengods, nej porslin. Och så har de ett färgöverdrag så här. Mm, bra. Men vårat handfat har som en neråt grej där de står. Ni kommer få se det sen också, där det brukar samlas vatten när man står och borstar tänderna. När man tvättar ansiktet, borstar tänderna och grejer, då far det som vatten över den där kanten och samlas där nere. Det är jättenäst, det är jättejobbigt att hålla rent. Men i alla fall, då har den här färgen underifrån typ blottnat upp på både tvålpumpen och tandborstkoppen då. Så att det far ju såna här flagen överallt och kopparna är ju mörkgrå, så att det är ju inte så att de inte syns, de här flagorna. Så det ligger så här flagen, färgflagen, överallt i hela badrummet. Man bara blir så jävla less. Men nu har vi dem i glas och det här kommer bli så mycket lättare att hålla fräscht, tror jag. Nu kommer före och efterbilder. I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. Started the words that I completed, but that was then, so long ago. I told you then, like I say now, that we were golden. Now you. Skön låda. Jävlar så nice. Det här påminner verkligen om barndomen när man låg i lådor och grejer på. Äntligen en låda som passar vuxna jag. Det här var allting för den här videon. Ge jättegärna en tumme upp om ni gillar den. Då blir jag superglad. Och ett förslag här. Jag funderar på att göra en apartment tour. Så kommentera jättegärna om ni vill se hur jag och Jimpan bor här i våran lägenhet. Så får du ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå! Vad håller jag på med?